innan vi dom tänkte jag göra en jättestor NAKD hall. Och jag är så exalterad för det är så mycket fina grejer. Och jag är bara jättetaggad på att visa er. Och innan jag börjar visa kläderna så tänkte jag bara dela med mig av en liten rabattkod till er. Nämligen koden LIN20 som ger 20% på hela NAKDs sortiment. Och med det så kanske ni förstår att den här videon är i samarbete med NAKD. Alltså kolla, jag har så mycket att visa er. Och allt är så himla fint. Eller det var det på hemsidan i alla fall. Vi får hoppas att det sitter bra också. Men vi kör igång, eller vad säger ni? Först har jag 3 lace bras. Och ni förstår inte hur mycket jag älskar såna här. Jag använder typ aldrig vanlig BH längre. För att de här är så otroligt mycket skönare och finare tycker jag. Och det här är väl det enda jag inte kommer visa på då YouTube typ blockar ens video så fort man visar en nipple. Det här är nog min favorit, jag vet inte varför men jag tyckte bara att mönstret var så jäkla gulligt. Och sen de här är också skitsnygga. De har ju så här straps emellan boobsen typ. Och sen är de i 2 olika färger vilket jag tycker är snyggt, det har jag aldrig sett förut. Det här är utan att tveka den skönaste tröjan jag haft på mig i hela mitt liv. Den är från Calvin Klein och de har jättemycket produkter från Calvin Klein på NAKD. Och som ni ser nu så har jag inga byxor på mig för att den här var väldigt lång. Så jag kommer nog använda den här som liksom myströja och gå med den utan byxor typ. Men alltså ser ni inuti, det är verkligen den skönaste tröjan jag haft på mig. Oh my god, jag älskar den här färgen. Och jag har faktiskt ingen sån här typ ärmlös topp. Jag tycker bara att den satt väldigt snyggt och som sagt så var färgen väldigt, väldigt fin. Vad kallas den här färgen? Typ mav-ish. Och ni vet när man gillar en tröja så mycket som man köper den i flera färger. En grön också! Och den här färgen var också superfin. Jag har börjat älska grönt på sistone. Men jag har ingen topp i just den här gröna färgen. Varför kollade jag på ärman? Den har inga ärmar. Men vilken tyckte ni var finast? Den rosa eller den gröna? Nästa plagg är ett par utsvängda kostymbyxor. Och när jag först satt på mig de här, jag bara nej, de är för korta. Men sen när jag satt på ett par klackar så blir de liksom perfekt längd. För att då liksom ser man en vit av klackarna. Förstår ni? Så de här byxorna med klackar blev skitsnyggt. Tror inte jag skulle bära dem till vardags. Men till fest och lite finare events och så absolut. Jag kan ju garanterat säga att det är det här jag kommer leva i på kvällarna framöver. Det är ett pyjamaset i silke. Alltså ni förstår inte hur skönt det är. Så det är ett linne så här med tunna axelband och sen ett par shorts. Alltså det är ju typ snyggt också. Nu hänger lapparna här men ni ser säkert. Det är asfint i ryggen också. Och just det. Sa jag ens det att jag gör halen på Snapchat också. Varje plagg jag visar här i videon visar jag också på min Snapstory. Så om ni tittar på den här videon idag, söndag när den kommer upp, så är Snapstoryn kvar. Den ligger bara kvar 24 timmar. Men det här är i alla fall 2 till plagg. Och jag älskar den här kjolen. Alltså det är min nya favoritkjol. Det är typ så här mocka imitation och så har den ett bälte och knappar neråt såhär. Och sen så har jag också en snöra t-shirt som jag tycker jättemycket om. Den har gulddetaljer. Och så jag älskar den här färgen, typ så här gråbeige. Skitsnygg. En till asmysig tröja. Som är skitsnygg till den här kjolen om man typ stoppar in den lite så här. Typ så här med ett par svarta overknees. Så har man en perfekt höstoutfit. Kolla vad mysigt. Så kan man liksom blanda lite höst och lite sommarkläder. Nu när det inte har hunnit blivit så här jättekallt. Kjolen passar till vanliga t-shirts också. Till exempel den här. Blåa. Asfin färg. Väldigt basic men väldigt snygg. Det här är faktiskt sista plagget jag har och det är en väldigt urringad klänning. Så jag håller i den lite så här. Men ni ser den har så här öppna. Den har öppna axlar. Skitsnygg. Jag får typ sätta en säkerhetsnål här när jag ska använda den bara. Och sen den här chokern som jag måste säga är min nya favoritchoker. Väldigt liksom smalt band men ändå en fin detalj. I like it. Och jag hoppas ni har gillat den här videon och glöm inte att kika in min My Story om ni hinner. Och använd koden LIN20 för 20% rabatt på hela NAKD. Så hörs vi nästa video.